Ryske stjärnan Valerij Kamensky och Peter Forsberg i samma kedja. Så såg det ut på Quebecs sista träning före NHL-premiären. Och så ska det också se ut imorgon kväll svensk tid mot Philadelphia. Det är alltså dags för NHL-premiär efter över 100 dagars väntan. Och det är framförallt utanför isen Peter Forsberg har insett att det här är något helt annat än vad han är van vid. Ja, det är väl inte så. Det gäller att komma in i det här då. När man lär känna killarna ungefär likadant. Men det drar ju ett litet tag. Och sen är det ju lite här med språket vissa. Som nu när vi satt och käkade så satt tre ryssar och snackade ryska. Och så fyra stycken som hade franska som första språk då. Så då sagt man, då får man ju lite över då. Så här. Men det får man ju ta. Är det någon som liksom tar hand om dig rent socialt i laget? Så här, eller är det egna initiativ att lära känna killarna? Ja, nej, det är väl ingen sån där jättesocial verksamhet. Utan det får man ta lite egna initiativ i. Två pass om dagen och hård träning in i det sista har varit Quebecs metod för att få fart på sina spelare efter lockouten. Forsberg har placerats tillsammans med målskytten Owen Nolan och ryssen Valerij Kamensky, en kedja med massor av talang. Men får den något utrymme? Matchen mot Philadelphia har nämligen förutsättningen att bli en ovanligt tuff och hård premiärmatch. Det var Philadelphia som först hade rätten till Forsberg men som gav den till Quebec. Plus fyra andra spelare, plus 90 miljoner kronor för att i utbyte få stjärnan Erik Lindros. Prestigemöte imorgon kväll alltså. I höstas i en träningsmatch lagen emellan utbröt sex stora slagsmål. Det får man ju lära sig. Man har ju lärt sig lite i elitserien tycker jag att hantera sådana grejer. Men kommer du kasta handskarna om det behövs? Nej, det tror jag inte. Utan det får några andra syssla med i vårt lag. De är så pass bra på att slåss där borta så du är totalt chanslös om du skulle hamna i en sån där fight. Utan det är bara att försöka hålla i då.